Hej, jag heter Paul Bengtsson, det är min arrangörskollega Terry Wahlberg. Tillsammans arrangerar vi Café Lusitania, ett mörkt Göteborg. Ett live som utspelades i 1942. Nästan precis som de flesta andra live. Café utspelades på det fiktiva Café Lusitania, som är uppkallat efter den berömda Atlantångaren. Och vi kommer att kretsa kring små personliga problem, stora personliga problem ska jag säga. Små livsöden i den stora historien. De människor som varken har tid, energi att bry sig om världskriget. Annat än de behöver fly Europa, de behöver få tag på sina nära och kära. Och Göteborg är en transitzon för dem. Allas live kommer att kretsa kring deras personliga intriger, deras personliga karaktärer som kommer att skrivas i samarbete med personlig intrigskrivare. Och man kommer att ha ungefär lika mycket inflytande av intrigen och karaktären som man har i sitt verkliga liv. Så, lite grann. Vi kommer även att spela ner på 40-talsattityder. Vi tänkte göra det här på ett trovärdigt sätt som försöker undvika historiska klischéer som man kan läsa på vår hemsida om vi redan tänkt göra det. Vad kan du säga om att postera? Ja, vi kommer jobba väldigt mycket med att etablera en 360-graders live-värld som inte slutar med väggarna på lokalen. Vi kommer ha väldigt täta telefonförbindelser, bud, det kommer komma inhoppsroller. Man ska veta när man kom dit, med vilken spårvagn, vilken taxi och så vidare. Livet avslutas med att din roll löser sitt mål eller inte löser och tar sig antagligen vidare. Livet kommer gå till stapeln den 29 november i Uppsala på Uppsala Nation. Hjärtligt välkomna. Tack.